Ja, idag så ska vi ta oss till kusten, till Durres som ligger några mil. Det ska ta 40 minuter och vi fick åka med chefen, alltså hotelldirektören. Han är mjukisbrallorna. Han körde oss hit och det här verkar inte alls vara den vanliga busstationen, utan det här är liksom lite liksom här busstationen. Men albansk teknik över alltihopa. Så vi får se vad som händer i Durres. Det är bara att hänga på. Ja, där ligger en av dessa 700 000 minnesmärken från det här märkvärdiga landet. Och där är på berget Datche, som är liksom en turistattraktion. Men när man väl kommer upp hit upptäcker man att det är toppdeprimerande. Att restaurangerna är nedlagda och allting är liksom lite ledsamt. Och man får lite skuldkänslor inför albaner, kan jag säga. För att de har varit med om så förfärligt. De har suttit i ett nationellt fångläger. Och nu har de blivit fria, men de har inte fått ordning på sakerna. Men en sak i alla fall, ursäkta uttrycket, skitbra. De har ett otroligt bra toalettpapper. Det är jättebra. Och människorna nere i Tirana, miljonstaden här som ligger i diset bakom mig, de får man förmoda använder det här pappret. Så att helt hopplöst är det inte. Det är aldrig hopplöst. Folk frågar sig, hur är hotellstandarden i Albanien? Ja, den är väl bra så vitt jag kan förstå. Och hittar man inget hotell så finns det alltså 700 000 bunkrar av den här modellen. Och landet är stort som Småland. För den förre diktatorn Hodja var paranoisk utöver det vanliga. Så att han byggde bunkrar åt hela befolkningen. Så de käkade vattvälling och la alla resurser på att bygga bunkrar. Men som sagt, nu finns de här och de är väldigt svåra att få bort. De är liksom ingen turistmagnet, om man säger så. Om man inte är bunkerfreak.